Då så lägger ni ner bollen bredvid er. Och sätter ner på höger ben. Händerna på höfterna. Och så gör vi knäböj med fot och knä rakt fram. Upp i ryggen. Då ska vi se att vi har fot och knä rakt fram. Kroppen är upprätt. Händerna på höfterna. Titta framåt. Ställ till skikan. Lyfter upp i ryggen. Och böj benet. Ställ till skinkan. Och håll ryggen upprätt. Och byt ben. Fortsätt på andra benet. Håll ryggen upprätt. Till skinkan. För att kunna få knät rakt fram. Upp i ryggen.